Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom statistik. Andra delen av kapitel 3 för matte 1a och kapitel 5 tror jag för matte 1b. Det handlar statistik om att samla in data är en av dem. Att sammanställa data, bearbeta och presentera data, att tolka data och fatta ett beslut. I er bok så har ni den här bilden. Jättefin bild som ni har i er bok. Man kan göra det lite bättre. Så, att samla in data genom enkät, genom intervjuer. På Facebook det är jättemånga enkäter som ni kommer att fråga hela tiden. De kommer att fråga. Det kan vara ja, nej, ja, anja eller vet inte och sånt. Sen sammanställer man dem, så får vi i tabellform, i diagram då, vi har grafer och sådana. Och då hur gör man det? Ja, vi har läges- och spridningsmått som median, medelvärde och sådana. Som ni kommer att lära er också i det här avsnittet. Och sen, ja, riksdagen kanske kan komma med några beslut enligt den som data som vi har samlat in och enligt presentationen som vi har gjort med dem. Så ofta så är det, man kan inte beställa hela tiden direkt utan att ha någonting att gå ifrån. Och det oftast är det här med att samla in data och sammanställa den och bearbeta den och presentera den. Okay, vi kan börja med att tolka tabeller och diagram. Det ser ni en diagram här. I Sverige är det strävhårig tax, den vanligaste sortens tax. Stapeldiagrammet visar antalet taxar i en kommun. Så vi har korthårig, långhårig, strävhårig. Och det vanligaste som vi har sagt nu är det strävhåriga. Varför det? Därför är det den som är mest vi har i Sverige. Så det kan, här med den här grafen då, eller diagrammet, så kan vi redan bestämma vad som är vanligast. Hur många taxar är korthåriga? Så kan man titta här. Tittar man på korthåriga så har vi 40 stycken. Skriver det. I en kommun då finns det 40 stycken. Hur många taxar finns i kommunen? Så adderar man det. Vi har 40. Adderar med 50. Adderar med 120. Då har vi 210 stycken. Hur stor andel är strävhåriga? Ser vi att det finns 120 av 210. Hela kommunen, så har vi 120 dividerat med 210. Så har vi 0,57. 0,57 eller 57%. Det är väldigt många. Jag tar några exempel till. Här är tabellform. Ska tolka. Tabellen visar antalet barn per familj i ett hyreshus. Hur många familjer har tre barn? Vi skulle titta här. Ska vi titta på den här. Tre barn. Vi ska titta på den här delen. Så har vi. Hur många familjer i den som ingår i undersökningen, det är bara två stycken. Det var inte så bra penna. Två stycken. Så. Hur många familjer bor i huset? Kan vi addera alla familjer här? Då pratar vi om den här. Då pratar vi om den här familjen. Nej, förlåt. Tvärtom. Antal familjer. Så pratar vi om den här. Så vi kan addera den. Sex. 4, 10, 15, 16 familjer. Så jag skriver jag här. 16 familjer. Hur många barn bor i huset? Så kan vi göra så här. Här har de inga barn, så det är 0 barn som bor där. I den här det finns 3 barn som bor.
den där familjär. Här är det 8 stycken barn. Här är det 6 stycken barn. Här är det 4 stycken barn. Vi adderar den, så blir det 21. 21 stycken. Hur många procent av familjerna har 2 barn? Så ska vi titta på de som har 2 barn. Då pratar vi om den här. Och det är 4 då. Då pratar vi 4 av 16. Och det är 1/4. Om vi förkortar det med 4, med 4. Och 1/4 är 0,25. Eller 25%. Vi ska ta ett till exempel. Tabellen visar antalet bilar och antalet invånare i Sverige. Hur många procent ökade folkmängden under perioden 1960 till 80. Folkmängden, så hur många procent är det? Kan vi ta skillnaden mellan detta? Så har vi 8,3. Subtraher med 7,5. Dividerar med det gamla värdet. Det är 7,5. Så 8,3. Subtraher med 7,5. Då får vi 0,8. Dividerar med 7,5. Pratar om miljoner där då. Dividerar med 7,5. Så får vi 0,107. Cirka då. Det blir 10,7%. Hur många procent ökade? Så 10,7%. Ökning. Eller 11% som de har skrivit i ärendbok. Okej, men hur många procent ökade antalet bilar under perioden? Detsamma, så vi pratar om 1960. Den här då. Pratar om, så har vi 2,8. Så tar vi 1,2, dividerat med 1,2. Så får vi 1,6, dividerat med 1,2. Så 1,6, dividerat med 1,2, fick vi 1,33. Och det här är 133%. Så den har ökat 133%, mer än dubbelt så många. Hur många personer per bil var det år 1950 respektive 2000? Så har vi 1950 först. Så har vi, hur många är vi? Hur många personer per bil? Hur många är vi? Vi är 1950. Det är 7,0. Och det är bara 0,25 miljoner bilar. Så har vi gånger 4. Det är 28. 28 personer per bil. Det är ganska många då. Men sen vad som har hänt i... Oj, vad står det va? Så. Så har vi 19... Nej, 2000 då. Så pratar vi om... Hur många är vi? 8,9 i Sverige, dividerat med 4 miljoner bilar. Kanske det är mer nu. Så 8,9 dividerat med 4. Så får vi 2,2 personer per bilar. Så om alla bilar används, det finns 2 bilar på en familj till och med. Men om alla bilar används så har vi till varje bil så finns bara mer än 2 personer per bil. Per bil, inte per bilar. Det var fel där. Per bil. Jo, så ska man tolka diagrammet. Så jag hoppas att ni har lärt någonting. Och prova att lösa uppgifterna i boken. Kommer att göra dem också. Men det är bra om ni gör det så att ni kan, om det
det stopp där, så ni kan titta vad ni kan titta mina lösningsförslag då. Okej, lycka till!